Nu ska jag introducera Stina Drakare som är forskare vid institutionen för vatten och miljösektionen för ekologi och biodiversitet. Välkommen Stina, det ska bli så spännande att få höra mer om hur våra vatten och specifikt sötvatten. Varsågod Stina. Ja men tack. Ja, det är ju jättesvårt att svara på så här, hur mår de då? Så. Men det finns ju faktiskt lite verktyg för att ta reda på hur vatten mår. Och det, jag tänkte visa åtminstone två sätt som man kan få koll på det själv då, när man vill snabbt få koll för att man kanske ska ju använda sig av någon slags pedagogisk aktivitet i någon nivå. Så då har jag sammanställt lite här. Får vi se om jag lyckas bläddra lite här. Så, jo. Först är det ju så att jag börjar med den här hemska bilden som är rödmarkerad. Hoten mot sötvattensekosystemen. Men det måste vara folk som har mikrofonerna på. Jag hör inget. Nu ska vi se. Det var någon som inte hör. Om det går att prata lite närmare micken kanske. Lite svagt ljud, Stina. Och ni andra får mjuta era mikrofoner, som sagt. Ja, hoten mot sötvattensekosystemen är många. Det finns ju både övergödning och försurning som är sådana här typiska gamla problem som vi har känt till väldigt länge. Och sen finns det alla nya grejer som har kommit, som att det kommer en massa hemska organiska föreningar som vi inte vill ha, och tungmetaller, varmare klimat och det här senaste som... Vi jobbar väldigt mycket med på sötvattensidan hydromorfologisk påverkan nu när all vattenkraft ska omprövas. Men det är en annan typ av förändring av hydrologin och morfologin, alltså fysisk påverkan på våra vatten. Och sen har vi också stora hot från främmande arter. Och när vi går in på miljömålet levande sjöar och vattendrag så kommer inte det nås på många år. Så visst är det liksom en svart bild som man kan måla upp, eller en röd bild eller vad man vill säga. Men jag tror ju inte att det är det man ska gå in på när man jobbar med pedagogik, utan då ska man nog snarare jobba med positiva exempel. Så det är mitt tips till er som ska jobba med pedagogik då. Och om man sen vill få en snabb bild på hur sötvatten i Sverige mår, så är det ju faktiskt länsstyrelserna som gör ett jättearbete med att ta reda på hur våra vatten mår. Och det är för att vi ska rapportera då till EUs vattendirektiv. Och då bestämmer man någonting som heter ekologisk status. Och då använder man sig en femgradig skala. Och det är hög och god status som eftersträvas. Och man har färgkodat den till blått och grönt. Och då kan man ju väldigt tydligt se här att det är ju i liksom fjällområdena som vattnen mår bäst i Sverige. Enligt det här sättet att se. Men det finns alltså den här goda statusen också på många ställen. Man kan till och med se att Vättern får god status. Medan det inte Vänern ser man också kommer in där. Den ena sjön, halvan av sjön är otillfredsställande status och den andra är måttlig. Men annars är liksom den här färgkodningen vid hela landet. Det är ju för att alla vattendrag kommer med också. Och då får man den här infärgningen. Så då ser man också här att det är faktiskt så att de flesta vatten är måttlig eller sämre status då, och då behövs det göras åtgärder där. Så det är ju någonting som man kan ta med sig i sin pedagogik, vilka åtgärder man behöver göra. Och länsstyrelserna, de tar reda på vilken påverkan det finns och vilken risk det finns, och sen använder man sig då av miljöövervakning i olika skalor för att få sig en bild av effekterna. Nationell miljöövervakning som jag jobbar mycket med, men även regional och lokal. Och allting samlas i databaser och samlas ihop så länsstyrelserna kan göra den här bedömningen. Och man jämför oftast då med referensvärden, för man kan ju inte ha samma krav på fjällvatten som jordbruksvatten och sånt. Och sen när man har gjort det så listar man då vilka åtgärder man behöver göra för att nå god eller hög status och rapportera till EU. Men man samlar också all den här informationen i bedömningarna i någonting som heter VIS, Vatteninformationssystem Sverige. Och den webbsidan är väldigt bra kartbaserad, och man kan också zooma in på enskilda vatten. Så om man verkar i ett visst del av Sverige så kan man zooma in på sitt favoritvatten och se hur det mår och vilka åtgärder som planeras där och sånt. Och allt det här görs i en sexårscykel. Och då kan man ju undra, varför är jag med? Jag är ju inte på länsstyrelsen, men jag är ju en sån där forskare då som
som just hjälper till med att göra verktygen så att man kan göra de här bedömningarna. Och jag tar fram referensvärdena och jag ser till att de också synkas med andra EU-länder så att vi bedömer rättvist inom EU. Så det är så jag har varit inblandad i det här arbetet då. Så det kan man se då att Sverige har ganska mycket kvar att göra för att vattnen ska må bra. Men man kan också titta på trender, hur går det då? Och då finns det faktiskt en annan webbsida som mera fokuserar på trender. Och det är den sidan heter sverigesvattenmiljö.se. Och här har jag zoomat in i en kartdel på den webbsidan. Och då kan man se att om man just kollar på de här gamla miljöproblemen som faktiskt var som störst då mycket tidigare, till exempel på 60-70-talet hade vi stora problem med övergödning av våra inlandsvatten på grund av att vi inte egentligen hade avloppsreningsverk än. Så då var det extremt höga till exempel fosforhalter i våra vatten. Och på den här kartan då så har jag zoomat in på en liten å i bilden här. Jag tryckte på en av punkterna i kartan och då fick jag den här trendbilden. Då kunde man ju se att på 70-talet så var det ju totalfosforhalter på över 1000 mikrogram per liter. Men nu är de nere runt 100 någonstans. Och 100 är också fortfarande väldigt högt, men det är ändå mycket, mycket mer positivt nu. Men det som är bra i den här kartan är att de här punkterna är färgkodade. Så att alla de blå punkterna där det är nedåtgående trender. Och sen är det några få gula där faktiskt går åt fel håll. Och sen är det några grå även då som inte har någon speciellt signifikant trend. Men med den här hjälpen så kan man ju få en snabb koll på vilket håll det liksom lutar åt för Sveriges vatten. Och då kan man ju se att det är mycket färre punkter än den här heltäckande från Länsstyrelsen. För vi har inte långa tidsserier för jättemånga ställen. Men det går ändå att se en liten bild här. Och kraven för att få vara med i en sån här punkt i den här kartan är att det finns minst 10 år med data. Så det är ett sätt att se hur det går. Och även för försurning som är ett sånt här gammalt miljöproblem som i inlandsvatten framförallt beror på att det var en massa svaveldioxidutsläpp som sen regnade ner som surt regn. Om man mäter då halten av sulfat som är i den här bilden så kan man också se där att det är nedåtgående trenden. Och här zoomade jag in i kartan på en punkt som råkade vara Klarälven, Edsforsen. Där kunde man se att det har minskat men också att det planar ut nu på senare år. Och även på den här bilden så domineras ju faktiskt punkterna av just den här blå färgen som visar att det är minskande trender i stort sett hela landet. Det är några få ställen med ökade och så några få där det inte är några speciellt signifikanta trender också. Så de här två sidorna, Länsstyrelsens VIS-sida och den här Sveriges vattenmiljö, gör att man kan få ganska bra bild av hur vattnen mår. På den här Sveriges vattenmiljösidan finns det också texter som förklarar hur det funkar och sånt. Så man kan faktiskt använda dem i undervisningen direkt nästan om man gör sånt. Och sen har vi också den andra påverkan som är den här mera fysiska påverkan. Den är väldigt starkt kopplad till biologisk mångfald. Och då är det faktiskt ett annat EU-direktiv som man använder sig av. Och det är art- och habitatdirektivet. Så är det ju så att om man ändrar ett vatten väldigt mycket med fysisk påverkan, då blir det habitatförlust och då blir det också artförluster. Och i sjöar kan det vara frågan om att man har hårdgjort ytor ut med stränder. Ofta stadsnära, att man kajer och sånt. Eller att man har rensat ut med stränder för att man vill att det ska vara en fin badplats istället för vass. Eller om det är kopplat till vattenkraft så kan det vara att vattenytans nivå regleras väldigt mycket i höjdled under säsongen. Och för vattendrag så är det faktiskt väldigt mycket gamla skador från flottning och sånt. När man rensade bort ved och stenar för att inte timmer skulle fastna. Och att man också rätade ut för att det inte skulle fastna. Och likaså i åkermark så har man också rätat ut mycket med dikningar. Tagit bort meandring och sånt. Men även här finns det väldigt mycket vandringshinder i form av dammar och vägtrummor och sånt för vattenkraften också. Och vattenkraften har torrfåror ibland. Det är när man släpper ut vattnet långt nedanför dammen. Flera kilometer nedanför dammen så är det en lång bit med en torrfåra. Och en annan grej som också är viktigt
för vattendrag är att kantzonerna är bra. Och i ett klimatperspektiv så är det ju än mer viktigt med skuggande buskar och träd för att hålla vattentemperaturen tillräckligt låg. Och det som är bra med sån här fysisk påverkan när man gör åtgärder är att det oftast blir en ganska tydlig effekt på lokal nivå. Så om man kan identifiera i sitt närområde att man håller på med någon sån här typ av åtgärder, då är det väldigt pedagogiskt, tycker jag, att följa hur det går när man håller på och liksom restaurerar och sånt. Så det är tips att hitta dem i ditt närområde och använda er dem. Och när det gäller då biologisk mångfald så är det ju också där att vi gör rapportering till EU vart sjätte år. Och det är Artdatabanken som brukar vara mycket inblandad i det. Och det finns en ganska färsk rapport från senaste rapporteringen där. Och där finns det också exempel på att det finns flera hotade arter då som har åtgärdsproblem. Så om man råkar ha någon av de här arterna till exempel som jag har listat här, tre som var växter och sen resten som är djur, så kan man ju passa på att följa dem också. Och här så är det oftast olika länsstyrelser som samordnar varje art då, fast de jobbar ju över hela landet. Men det är en länsstyrelse som man samordnar. Så det tycker jag också är någonting man kan utnyttja om man råkar ha kanske ett flodpärlmusselbestånd i sitt närmiljö. Ta reda på hur det ser ut i hela Sverige och använd er av det, er pedagogik eller andra arter. Så det är ett annat tips. Och sen är det ju också hur mår våra vatten när det gäller då habitat och naturtyper. Då följer man ju det då enligt det här habitatdirektivet. Och då delar man in oss i alpin och boreal och kontinentala delen av Sverige. Och nästan hela Sverige är ju boreal enligt den här kartan. Och här kan man se att man delar in det hur mycket det finns av olika vatten, utbredning och förekomst. Där är det bra. Vi har vatten och de försvinner inte om man säger så. Men däremot är det kvaliteten som kan vara problem. Och i den alpina regionen är det framförallt de större vattendragen som mår dåligt. Och det är på grund av vattenkraften. Och sen i den resten av Sverige så är det liksom blandad påverkan som är. Och då är det många olika orsaker. Så det här kan man, Lina, se att det... Du har ungefär 3 minuter. Ja, tack så mycket. Jag är det här går klar. Jättebra. Fortsätt. Jo, och så här kan man se då att i den boreala och den kontinentala delen av Sverige så är det alltså mera gul i den här figuren. Och då betyder det att det är sämre status. Medan även här då är det ju fjällen som mår bäst när det gäller habitat och mångfald. Så mina tips för sötvattenspedagogik, det är faktiskt att lära ut hur sjöar och vattendrag fungerar. För då kan man ju mera förstå varför det blir som det blir. Om man ser att det är någonting som har ändrats. Till exempel att det är viktigt att ha koll på temperaturskiktning och att det kan bli risk för syrebrist om det finns en massa temperaturskiktning under sommaren. Det kan ju kopplas till både övergödning och klimatförändringar. Och också att konnektivitet, alltså det här att det finns fria vattenvägar, att det är viktigt för organismerna i ett spridningsperspektiv. Och också att det är viktigt att har man en mångfald habitat så är det också kopplat till mångfald av arter. Det är superviktigt att man lär ut det i sin pedagogik. Och jag tycker också att det är viktigt att man lär ut så mycket om art och biotoper, så mycket som möjligt. För om man kan lära känna sin miljö, då är man ju mera rädd om den. Och det här som jag sa, utnyttja exempel från närområdet. Arterna med åtgärdsprogram, restaureringsprojekt och sen försöka hitta exempel på vad var och en kan göra för att hjälpa till. Så det är mina tips och lite om hur vattnen mådde. Tack så mycket! Tack Stina! Otroligt spännande att ta del av och vilken källa till kunskap det här är som vi kan använda oavsett vad vi arbetar att hämta kunskap ur och framförallt kunna relatera till verkligheten hur den ser ut. Oerhört spännande. Det var ett litet vattendjur som pep i bakgrunden hos dig tror jag. Ja, tyvärr. Katten kom och ville ha. Vilket vattendjur var du annars? Jag var hydra. Den här sötvattenshydran är så liten och söt. Man har fått sett ner på nära håll. Alltid när jag är i en sjö så försöker jag leta fram en sten och försöker hitta en hydra. Det brukar nästan alltid lyckas. Riktigt bra. Vi har en fråga här. Det är från Annelise. Varför kan man inte ha samma krav?
Ja, nej, men alltså man mäter ju, till exempel så kan man ju mäta total fosfor och den kan ju ha olika värden, men man vill ju faktiskt att fjällsjöarna ska vara mycket näringsfattigare än vad en slättlandssjö ska vara rent naturligt, så det är därför man har olika krav, men de ska ändå vara vettiga för det, den typen av vatten som det gäller. Så det är, egentligen är det då mera rättvisa krav för det vattnet. Man kan ju aldrig låta till exempel Mälaren vara lika näringsfattig som en fjällsjö. Det skulle ju aldrig gå. Jag har en fråga från Mikael Henriksson också. Hur ligger det till med mikroplast i våra vatten? Och det som jag känner till så är det framför allt i de här tre största sjöarna man har studerat det. Och det har inte varit jättehöga halter, men det verkar ju inte heller som att de försvinner, så det finns ju risk att det ackumuleras med tiden. Men det som jag har sett är att det är inte superhöga halter, men de finns där. De går att mäta hela tiden. Så det är någonting som påverkar våra filtrerande organismer framför allt. Sen var det en fråga från David Boman som är en ordningsfråga. Får man tillgång till presentationen sen? Och vi vill ju förstås kunna publicera alla presentationer. Och vi spelar också in mötet, men presentationerna kommer kunna läggas som pdf-er sen efteråt. Vi kommer berätta var man hittar dem sen. Bra, har vi någon mer fråga? Jag blir lite nyfiken på det här med konnektivitet också, att det är viktigt för organismerna som du beskrev. Är det alltså att allting hänger ihop som skuggande träd behövs för att hålla vatten? Ja, framförallt så pratar man faktiskt om själva konnektiviteten i vattnet mesta. Alltså att man både kan vandra upp och nedströms mellan sjöar och vattendrag i ett helt vattensystem. Men även den här lite grann som kan bli bara på våren när det översvämmas lite grann på strandängar och sen går det tillbaka, att man kan utnyttja strandzonen kan också vara en viss typ av konnektivitet. Men det är ju ett litet krångligt ord. Jag brukar översätta det till engelska, connection, och då tänker jag, hur man liksom hänger ihop. Då tycker jag det är lite lättare att förstå. Men absolut. Så det är själva hur de kan simma i vattnet. Eller föras med. Man pratar ju mycket om grön infrastruktur i samhällsplanering. Och det här finns ju faktiskt en väldigt parallell till vattendragens helt naturliga och självklart nödvändiga så att säga, konnektivitet. Att det helt enkelt finns transportvägar för flod, pärl, musle, bebisar och andra som ska kunna ta sig på olika sätt. Ja, men precis. Tack Stina. Vi har en till fråga här från Mikael Henriksson. Finns det tiaminbrist i våra vatten? Ja, det är någonting som man verkligen undrar över. Och jag har inte sett någon sån liksom, storskalig mätning på det från sötvatten. Det finns säkert några få studier om det. Men det är någonting som man funderar på, särskilt nu när man uppe i Torneälven och så, när laxarna nu har stora svampangrepp och sånt. Kan det bero på, är det för varmt eller är det liksom tiaminbrist som gör att de blir så här känsliga? Och det vet inte jag alls, och jag har inte heller sett att det finns någon storskalig undersökning av det. Så där behövs det mera forskning helt enkelt. Superbra. Om du vill kan du sluta dela din presentation, Stina, så ser vi allihopa. Och Stina, som avslutning, vill du att vi ska gå in på VIS och söka på det? Eller vilka sidor är det du helst tycker vi ska ha kvar i huvudet när vi lämnar? Jo, men VIS-sidan är bra och Sveriges vattenmiljösidan är bra just för att få den här helhetsbilden. Ja, men jättebra. Stort tack Stina Drakar. Det var otroligt spännande att få reda på mer om just hur allt hänger ihop och framförallt vilken kunskapskälla vi har att kunna nyttja på olika sätt. Inte minst de här arterna med ansvarsarter är ju en väldigt intressant fråga. Och Kajsa Tönnesson lägger upp en ny rapport från Havsmiljöinstitutet i chatten som ni kan titta på också. Jag kan lägga upp länkar i chatten också.